Just nu sitter jag och kollar på YouTube-videor och målar min tröja. Jag har de nya linnena här. De ska sys först, sen ska jag måla dem. Men jag håller på att måla om det gamla till ett lila. Bara för att jag känner att jag vill inte slänga det helt. Även om jag typ var på väg att slänga det. Men jag vill inte slänga det helt, utan jag gör om det till ett lila som jag bara har liksom ibland hemma. Liksom. Och så försöker jag lösa bara detta så bra som det blir. Alltså jag blir inte nöjd med den överhuvudtaget annars, för att alltså även om jag får bort de här två fläckarna så blir jag ändå inte nöjd med den, för att jag har gjort så stora misstag här liksom, tycker jag. Ni ser att den här svarta blir astor, men den här rosa blir, eller lila ska den vara, blir jättesmal och så. Och den lila har läckt utanför. Så att ja, men vi får väl se hur denna blir. Alltså jag ska försöka täcka över detta lite till och så kanske den blir någorlunda bra att liksom bara ha hemma i alla fall eller så. Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara. Nu får jag sms av Maja också. Det är 10 dagar och 9. Vad heter det? 9. Nej, inte 10 dagar. Vad säger jag? 1 månad och 9 dagar kvar tills vi ska se Dolly Style. Ja. Vi skulle fixa detta och sen så ska jag kolla när mamma kan sy mitt nya linne. Och sedan så ska jag redigera en video där borta. Titta, nu är den klar. Nu ska jag bara få bort de här fläckarna också. Eller ja, de kommer nog inte gå bort helt, men jag ska försöka få dem lite mindre synliga genom att typ måla dem. Kanske ta lite fläckborttagning där om det går utan att det kommer på den andra färgen. Jag vet inte ens om det kommer gå, i så fall typ med en pensel eller något. Alltså vi får ju se vad jag gör, men jag får ju låta hela denna torka först. Just nu sitter jag och redigerar igen. Jätteroligt. Eftersom det är Pollys födelsedag idag så har jag lila på mig och lila strumpor. Sen den här, för att det var typ enda Dolly Style-tröjan jag hade som var så här polymer på och så. Så att, ja, men vad hände här? Men nu ska jag typ rida den här som helst, så att jag har ingen peruk på mig, så därför filmar jag inte mitt huvud. Och jag tänkte testa denna bara för att se hur den ser ut på. Och så tänkte jag testa min andra, som är här, det är den här som jag ska måla på. Vi har sett den, men jag har inte målat på den ännu. Ni ser att vi har sytt om där. Det var ett vanligt linne förut. Så att jag ska testa dem och se hur det blir. Så här blev det. Jag valde att ta ett linne på mig. För jag hade redan ett linne på mig. Under min andra tröja. Så att ja. Och så här blev jag på att måla tröjan igen och det känns som det går mycket bättre idag, för nu har jag lärt mig pennorna lite grann också, så jag vet hur de fungerar. Och sedan så kollar jag på en Yumi och Thomas vlogg och kollar Instagram samtidigt, så att jag gör typ 3 saker samtidigt. Och nu snurrar stolen iväg. Jag har fortfarande ridkläderna på mig, så att jag ska snart gå och byta, för som ni såg så var jag på ridningen. Så att jag skulle måla lite till och sen går jag och byter kläder och så ses vi lite senare igen. Oj, vad fint med så inzoomat. Sådär! Hej! Alltså det är första gången ni får se mig typ så här riktigt. Det är mitt ansikte. Vilket jag kan säga förlåt för. Den här vloggen har inte blivit alls bra, jag ser inget. Och det är egentligen för att jag har haft så sjukt mycket att göra idag. Alltså håret är så rufsigt. Men jag har haft så mycket att göra idag så att... Alltså det har bara blivit så helt enkelt. Att jag inte har kunnat filma, så det är jättemycket bra saker. Utan det blir mer småklipp inlagda. Men jag sitter och målar min tröja. Och det går väldigt mycket bättre idag. Förutom
att den här svarta har tagit slut. Så att just nu sitter jag och målar i svarta med den här minipennan. Men jag målar, alltså jag färglägger inte med den, utan jag målar bara linjerna med minipenna liksom. Nu ska vi se skillnaden. Ja, ni ser ju skillnaden. Så att det är ju ganska jobbigt om jag skulle färglägga med denna lilla. Men det ska jag inte göra, utan jag målar bara små linjer med den. Och sen tänker jag att jag målar typ allting annat som ska målas. Bara att jag väntar med det svarta. Och så får jag åka och köpa en ny penna imorgon. Så nu klockan 20:08. Och här har vi mitt mästerverk som jag har suttit och målat länge nu. Och jag har jätteont i min handled och min axel och hela armen. Nu är det bara det svarta kvar, tror jag. Om jag inte glömt något. Men om jag glömt något så tar jag det sen. Så att nu kan jag väl inte göra så mycket mer idag. Utan nu ska den väl egentligen ligga och torka. Om ni ska måla en tröja så vill jag ge er lite tips. Och den här tröjan, jag tänkte att detta är säkert ett billigare sätt. Och jag gillar att måla, så att jag tyckte att det var perfekt för mig. Och denna hästen är ändå inte jättesvår att måla heller. Och ett tips om ni målar den, så eller den, men om ni målar en tröja, så har ni en ganska tjock kartongbit eller någonting här under, emellan. Alltså inte under tröjan, men innanför tröjan liksom, som om ni sätter på er den. Fast ja, ni fattar ju vad jag menar i alla fall. Någon som ni inte är rädd om, för det blir färg på den med. Och det är för att det inte ska bli färg på den här delen som jag har lagt den där. Och sedan, ett tips är att testa kanske på ett gammalt plagg först och lär dig pennorna. För alla pennor, eller alla sådana här textilpennor, är olika. Och man behöver lära sig hur man ska hantera dem först. Det är väldigt olika beroende på vilka pennor. För de här, nu ringer det. Kan jag inte svara nu. De här, som ser ut så här, är inte alls samma som att måla med de här. Det är väldigt stor skillnad. Sedan vill jag också säga att det blev inte så mycket billigare att måla så här. Alltså, de här pennorna tror jag kostade 149. Och jag fick ju köpa 3 sådana här linnen. Men ett linne kostade 69 spänn. Så att det blev inte jättemycket billigare. Det blev billigare. Det blev det. Men inte jättemycket billigare. Och det beror ju också på vad man vill ha för tröja. Ett linne är ju jättebilligt. En t-shirt kostar nog lite mer, tror jag. Det var därför jag valde att köpa ett linne bland annat. Nej, okej, det kanske inte var därför. Det var för att jag typ ville ha ett linne, men ändå. Nu blir det mörkt. Som ni ser så har jag bytt peruk nu. Jag bytte till Pollys. För det är faktiskt Pollys födelsedag. Så att jag försöker ha så mycket Pollykläder som möjligt. Men jag har ju ingen lila peruk. Jag vill ha, men jag har inte det ännu i alla fall. Så att ja. Men jag tog min blonda då. Och så tog jag en rosa lila håraccessoar. Och så hade jag den kjolen som alla har. Men nu har jag pyjamasbyxor. Men jag har kvar knästrumporna. Och såna här knästrumpor har jag alla i dag istället. Så att jag tog dem. Sedan så har jag den här tröjan. Jag bytte tröja för jag vill testa min nya. Alltså det är så dåligt ljus. Jag vet inte var jag ska stå. Det är min polytröja. Alltså detta är den som blev misslyckad. Som jag gjorde om till lila. För att det kan vara roligt att ha en lila också. Jag gillar både rosa och lila väldigt mycket. Så att jag gjorde om. Nu är klockan 8:50, så jag hade faktiskt tänkt att avsluta nu. Och ni får en jättebra dag, så ses vi imorgon igen. Hej då!